Ja, vi har ju en Gutzeit från Tyskland här som kvalitar med bara 4000 meter sekunder. Det är som sagt, vi kanske ska förklara det lite sen när vi kommer in och vi matas ju på ordentligt här. Bra samarbete mellan förare och personal. Härlig morgon, den här är ju helt underbart när man tittar ut. Det här är en bra dag. Kändes inte så i dag. Nej. Här kan han åsla. Här är vi på i vänsterhålet. Var fyra just nu och Meja Kristinsson. Var sexa. Ja, sen tidigare då. Det var en hel räcka på åker där som vi har reaktionen under den tidigare sekunden. Riktigt bra. Det är sedvanligt för junior. Det är så.
breakout-knappen 860. Nu pratar vi 860, visst 860, men reglementet säger att de här bilarna, många bilarna kanske, ja, men i rummet till det, från början så åkte alla inte mer än 760. Sen bestämde man att någonstans skulle man kanske byta ut chassin och då var det där, så ställer högre krav. Då blir många av de här S-klasserna inte verksamma. Men backar vi av S-klasserna och åker 850, så det tillvärde kan klassas 850, då hoppas vi en halv som stänger ut detta början. Och ett och lågt gjorde man där. Istället för att bara skrota bort dem så ska man ha en klass som jag tycker fungerar otroligt bra. Här, vi har olja på banan. Lägg av. Ja, det är jättestad olja, men vi har en låg. Det där var lite häftigt.
7602 mot Peter Trong på 10763. Och skyddas av... Ja, det är inte en tusen eller hundra delen ens. Den är 7-6 badplatsen. Det där är ju någonting som jag inte riktigt kan förstå. Hur många som kan få plats i att det är en total... Alltså, det är mellan bilarna i snitt. Det ser vi också på biltuberna redan nu.
Better slightly, 401 and now. Då blandar vi korten här också lite då. Kanske lite mer än i Super Twin, för här är det inte bara olika motortyper och så vidare. Vi kör olika bränsle och dels kör med kompressor, rämdrivet och hela köret och turbo och metanol, fan. Och vi kommer kalla då de hojarna som inte går på nitro, de kallar vi för Funny Bikes. Och vi har sett lite roliga grejer här, att Peter Andersson igår slog till efter att kämpa mellan 3000 år och körde sin Jag kanske inte så.
Ja, det måste vara tävlingsledningen någonstans. Och sen, åh, det här måste jag säga. I morse när vi går till frukosten, då kom det en helt ny Volvo L90 med sop på oss. Alltså, du talar lite över mitt huvud nu, men jag... Det är ingen av dem där, om det är värld att få vara det på oss. Det har tagit sig från start på morgonen.